Hej och välkommen till en helt ny video här på min kanal. Idag tänkte jag köra lite Counter-Strike Global Offensive. Jag har inga vänner som vill köra med mig, så kör lite solo queue helt enkelt. Find a game, competitive. Vilka mappar vi vill köra, de här mapparna. Skitbra, Inferno också, why not. Det är min första CSGO-video på min kanal. Jag hoppas ni kommer gilla den. Jag vill ändå kunna spela lite alla olika spel, för att det är ju kul. Tycker ni borde lämna like? Skulle vi kunna nå 300 likes? 300, nej. Accept. 376, skitbra. Det blev Inferno. Hås, poppa häs. Okej, jag har inte tränat upp mitt aim eller någonting. Jag har inte kört CS på ett tag. Okej, nu börjar vi på riktigt. Nu börjar vi på riktigt här. Åh, men vill ni ha andra spel också kan ni skriva det. Och jag kommer gärna spela typ vilka spel ni vill se. För att jag tycker det är kul. Jag tycker det är kul att variera och lägga upp mera videos på kanalen liksom, så att jag kan inte träffa huvuden. Aimlock på Abba alltså. Bra, Abbe. Det kan bli ett bra game, hörni. Det kan bli ett bra game. Det står 2-1 till oss. Vem vet, vi kanske vinner, vi kanske förlorar. Men vad gör det? Nej, men vad fan. Få damp att man typ inte kan springa när man träffar. Oh my god. Det var nära. Paniken som uppstår om man hittar någon så dör man. Fan nice. Kom ihåg, drick alltid vatten. Oh my god, alltså jag fick panik där. Nice. Åh! Panikens morsa alltså. 8 HP. Ja, fan. Han sprang i luften typ. What the fuck? Kolla, kommer komma med molotov. Eller inte. Va? 81! Oh my goodness. AK till Abbe, yes! Jag hoppas att det är okej att jag lägger upp typ, inte daily vlogs. Jag hade ju daily vlogs hur många dagar som helst förut. Men jag hoppas att det är okej att jag inte bara lägger upp vloggar. För att nu har jag börjat tycker att det är kul att spela igen. Och den här snubben. Kan inte min fucking teammate hjälpa till? Nej, han... Jag vet varför han inte kan hjälpa till. Fan är sämst. Jag börjar tycka att det är kul nu att spela CS. Faktiskt. Jag börjar få tillbaka min motivation. Som ni vet. Om ni har följt med länge. Så tröttnade jag helt på CS förut och bytte till H1 komplett. Nu har jag bytt till typ mitt main nu skulle jag säga i Minecraft. Alltså jag tycker det är väldigt kul. Jag tycker om att vara kreativ. Och man kan vara det i Minecraft. Det finns ju kreativ på två olika sätt. Med kreativ menar jag att man kan komma på såhär, sina idéer och sånt där. Inte kreativ att man kan bygga såhär, oändligt med blocks och sånt där. Fast det har man ju typ i survival också. Nice boys and girls. Fan, jag får ju most eliminations hela tiden. Alltså det är så tråkigt att spela själv. Det är bara tråkigt att spela själv. Oho. Jag fick most eliminations igen, vad fan. Alltså, jag kan inte träffa. Jag kan inte träffa längre. Nu har jag tappat det helt. Lyckas han. Ja! Sista sekunden. Jag brinner. Jag får damp. Ja! Jag lyckas varje gång. Va? Jag ligger fortfarande på en stabil första plats i hela gamet. Nice. Fuck. Jag kan inte typ skjuta för då kommer jag träffa teammate jävla. Helvete vad fort den här runden gick. Oh, det är sista rundan hörni. Fan vad nice. Ja, jag tror faktiskt det här är en win. Kanske inte rank up, men jag önskar att det var rank up, för jag hade jävligt gärna vilja ha varit MG och, för jag har varit MG nice. Jag har ju varit i Nova Master hur länge som helst nu. Nice. Nej, ingen rank up. Ingen rank up, hörni. Ingen rank up. Dock en
sån där rank up. Om man tycker att det är hits. Jag hoppas verkligen att ni gillade dagens video. Lämna i sådana fall en like. Och skulle vi kunna nå 376 likes var det va? Jag tror det. Så skulle det varit sjukt kul. Och vill ni ha mer sånt här, glöm inte att kommentera att ni vill ha mera då. För att då vet jag om ni vill ha mer helt enkelt. Och så ses vi när vi ses i nästa video. Hej då!